Maginnehållet som ju fortsätter. Allting tas inte upp i blodkärl och lymfa utan en del fortsätter ju vidare. Det fortsätter in i tjocktarmen. Tjocktarmen är det som är grönt här. Och tjocktarmen är också lång men inte lika lång som tunntarmen. Man brukar säga att den är cirka 1,5 meter. Och tunntarmen ansluter precis här kan man säga. Och vid anslutningen så har vi det som kallas blindtarmen eller appendix eller det maskformiga bihanget. Det är alltså den här lilla. Blindtarmen. Och den har vi då också appendix på. Vi kommer att titta sen på modeller så får ni se det mycket, mycket tydligare än vad jag kan visa här. Appendix kallas alltså för det maskformiga bihanget. Och om man har blindtarmsinflammation så är det den då som blir inflammerad och som man kan då få operera bort. Många säger att den inte riktigt har någon funktion, men det finns förslag på vad det kan ha för funktion. Det kan vara en del av immunförsvaret. Man tror att det mest är hos nyfödda. Men det kan också vara så att det är någon sorts lagring av bakterier. För när kroppen lider av diarréer, vilket ju människor har då och då, så kan man säga att alla bakterier som egentligen bor i tarmen spolas ut i stor mängd. Men en del bakterier kan ju överleva och klara sig då i det här lilla maskformiga bihanget som inte spolas igenom på samma sätt eftersom det är en liten återvändsgränd. Så här kan bakterier klara sig och sen när diarrén är över så kan de här bakterierna ta sig ut igen och återkolonisera tarmen. Så detta är också ett förslag på vad det skulle kunna vara som blindtarmen har som funktion. Tjocktarmens funktion däremot finns det ingen tvekan om. Här kan vi se tydligt att vi har ett väldigt stort vattenupptag. Blindtarmen är alltså en liten parentes här. Eftersom tunntarmen har ett väldigt, väldigt tunnflytande tarminnehåll, så om det här tunnflytande tarminnehållet skulle gå rakt igenom, ja, då skulle vi ju ha diarré och då skulle vi förlora väldigt mycket vatten. Så för att vi inte ska förlora så mycket vatten så kommer vattnet återupptas och det som sker här är alltså osmos. Det är ingen aktiv transport. Och det här är väldigt stort återupptag och ju längre tid tarminnehållet är i tjocktarmen desto större vattenupptag. Därför är det så om man till exempel har förstoppning eller går på toa lite för sällan så kan man bli väldigt hård i magen på grund av att tarminnehållet har stannat kvar lite för länge. Har man däremot av en eller annan anledning lite extra skjuts i tarminnehållets väg igenom så kan man bli lite lösare av olika anledningar. Det behöver inte vara att man egentligen har diarré utan det kan bero på vad man har ätit till exempel. I tjocktarmen så har vi bakterier som hjälper oss. Bland annat så har vi bakterier som tillverkar K-vitamin till oss. Och det är ju ett vitamin så det är nödvändigt att vi får den här K-vitaminen. Och det som vi sen så småningom, det som bildas här är ju då avföring. Eller bajs. Och avföringen, det är allt möjligt material som inte kan brytas ner. Det kan vara cellulosa, döda celler och bakterier, rester av grejer av olika slag. Det kan också vara saker som kanske var nedbrytbara men som gick lite för snabbt genom tarmen och då bröts ner så mycket.
Efter tjocktarmen så har vi ändtarmen. Ändtarmen är ganska så kort och avslutas med ringmuskler. En yttre och en inre ringmuskel. Varav den inre är autonom eller automatisk och den kan vi inte styra över, utan är man bajsnödig så kommer den att öppnas. Och då kommer det att trycka på den yttre ringmuskeln, men den är viljestyrd. I alla fall från en viss ålder. Så där kan vi knipa åt, åtminstone om man inte har diarré, bara inte går att hålla tätt om. Och på så sätt så kan vi ju styra våra toalettbesök. Det är naturligtvis lämpligt att gå på toa när du trycker på, för om man inte gör det så riskerar man förstoppning. Så därför så är det viktigt att gå när man behöver. Så vi har två ringmuskler. En inre autonom, alltså automatisk. Och en yttre viljestyrd. Värt att veta är ju att de här två ringmusklerna, det är för det fasta innehållet. Om det är gaser så kan de ta sig förbi i alla fall. Man kan ju alltså vara bajsnödig så att det trycker på, men ändå fisa utan att det kommer någon bajs. Eftersom gaser kan komma förbi lättare. Det var hela vägen för maten. Från in i munnen, genom svalget, ner i matstrupen, genom magsäcken, ut i tolvfingertarmen, genom hela tunntarmen, ut i tjocktarmen och genom ändtarmen, ut i förhoppningsvis toaletten.